jag fortsätter att prata. Jag lyssnade på en kassett igår som vi lyssnade på en, han heter Robert Kanayan från Afrika, en ung kille. För många år sedan han var i Lighthouse. Om du visste vilket dramatiskt möte det var. Det var en man, han skrek, för han sa det, nu ska ni få se, det är någonting som han, in i minnet sa han, han visste vad som skulle ske. Och det var visst någonting om att hans mamma hade det liksom en förbannelse över att hon inte skulle få barn. Och han var den som föddes, va? Och han skrek, det var skrik. Och han liksom hjälpte oss, vi som har det, att vara inte rädda, eller det här, det är under kontroll och allt så vidare, va? Och han blev lös, och det var mycket annat. Han drev ut dem, de andra namn och tro på människor då, med Jesus. Det var Jesus naturligtvis. För mig bakom hakean här. Den här busken är hakea. Den busken är hakea, men, som vi ser nu. Förlåt, varför filmar inte Miriam och visar istället för... Ja, den här borta, den blåa som du skymtar här, ja. Oj. Det är jag. Det är första gången den blommar för mig. Den var vacker. Den är fin, ja. Och knoppen, när jag såg innan den slog ut knoppen, det var som siden. Den var så fin. Det blir fler knoppar där, ser du? Ja, ja. Vad är de där röda som nu förstås utblommade, men... In till den här lilla... Jaha, anemoner. Anemoner. Jag har haft fullt med anemoner här nere. Och jag fick ju såna här små rotknölar utav 50-tal utav Mona att plantera. Och de verkar som de kommer från år till år, men det, ja, de frösar sig. Ska vi titta på framsidan lite grann, vad vi har där? Och panser, titta. Ja, de har jag satt några panser där, ja, och så. Och vet du, pelargonien, de tycker om lite benmjöl, blood and bone. Det var någon som sa till mig. Så jag brukar strö lite på, de kommer blomma fint då. Fuchsian, ja, är fin, va? Eller bloddroppen som den heter också. Ja. Och så har vi, det börjar ju spricka ut mer den här bottle brush. Och ormbunke? Ja. Det är inte för kallt här. Nej. Du ser ormbunken på din högra sida där, du. Här vid huset här. Aj, aj. Den kommer, jag hade med lite från Mount Horrigal, tror jag, ormbunken. Med mig. Och, ja, och så har vi björkarna, björken. Och så är det lite utblommad fietningay under och så snow in the summer. What? Ja, och det är den där, vad heter det, kokatoo. Vad är det? Den skriker, den är uppe i träet. Kö, den vita. Ja. Det är uppe i kokatoon. Kakaduan. Den som... Det känner du igen dig, William. Ja, jag vet inte. Men vi brukar ha en kokabara som kommer, men ja, det är flera som kommer, men alla de kallar jag för Kalle. Se Kalle, vem den är, så är det Kalle för mig. Miriam. Ja, hej du. Hej du, nu får du prata svenska så vi förstår dig. Ja, du kraxar, du verkar hes. Miriam. Ja. Och sen har, ja, jag har nypon här framme också. Det är nyponbusken där. Den där gröna här. Det är vilda från frön som har kommit från komposten. Vilken då? Där. Alltså där bakom där? Det ser ut som rosor där, ja. Miljan. Den som ser ut som en rosenbuske. Det är Ja, och här är en ormbunke till det här. Ja, den sprider sig väldigt så jag får börja dra upp lite grann där. Och sen den här grillen. Nej, men hörde du inte? Ja, nej. Det lät som Miljan. Ja, ja. Det är grillen, den där Kurt. Den krypväxten där. Och den har jag ju planterat av en liten blad. Det har jag. Från Big Wind Yellow. En liten blåtopp, vet du. Det blir ju är det rosaartade blommor? Ja, lite rosaaktiga, ja. Och jag får ju hålla på och klippa den jätte, vet du. För att inte det ska bli för stor. Men ginsten. Ni skulle sett ginsten när den var i full blom. Den var vit som en brudslöja. Oj. Den var vacker, må du tro. Den blåa där nere. Ja, den är fin. Jag tror den heter... Vad heter den? Jag tror det var Babiana eller Babina. Denna blåa där. Ja, den är blålila där, ja. Ja, det är utan här. Ja, ja. Ja. Jag fick, det har jag fått, den frökar sig väldigt den. Jaha, och så den där stora ginsen där. Ja, som har varit full i vita blommor. Ursäkta, fru gravid. Och så pion. Ser du det där gröna som sticker upp ur det bruna där? Bladen där, det är pion. Det är, där ja. Det är pion, ja. Det ska väl bli blommor så småningom. Och så liljekonvalj är lite där, men jag har bara ett par stycken liljekonvalj som kommer upp på sidan. Ja, styrmors, ja, de har hängt med som... Och nejlikor? Ja, det är en del jag har fått, vet du. Vad är det här blå, Miriam? Ja, det är den där som jag tror heter Babiana eller Babina. Jaha.
Jag talade med Annette igår. Hon kom tillbaka från Tyskland. Hon var i Tyskland. Och hon har såna. Och då talade hon om namnet. För jag visste inte. Det är lite typ fresiga nästan. Ja, ja. Ja. Och sen det här. Kurt. Som är här. Det har jag tagit till sån här liten, liten topp. I parken på Baural. I Baural. Såna här små toppar har jag tagit. Du. Mm. Såna små toppar jag har tagit. Brytit av i parken. Och jag har fyra stycken som är kommer. Är det kryddbyx? Det är krypp. Det är krydder? Nej, nej. Ja. Har du några krydder här då? Ja, timjan eller? Rosmarin. Timjan har dött för mig, men jag har en stor rosmarinbuske och oregano. Det är borta, runt hörnet. Nu ska jag fråga dig mer. Visst är det för att lägga ut gift runt plantorna? Det ligger ut något annat för insekterna. Vad är det du lägger runt? Du, jag har inte precis något jag lägger runt. Ja, du har jordgubbsplantor. Du la ut något runt i... Ja, det kanske var sågspån då. Nej, det var någon slags krydda eller någonting. Du, jag har brukat plantera, sätta, man kan ha persilja ihop, eller sallad ihop med jordgubbar. Jag brukar... Ja. Men du la någonting annat, jag kommer ihåg, och de tyckte inte om det. Jaha. Jag kommer inte ihåg vad det var. Nej, jag kommer inte ihåg nu. Nej. Men vilken ginst! Tycker du att den är fin då? Ja! Ja, och du ser att sniglarna måste jag ta bort, för jag tar faktiskt handplockar dem när jag ser dem. Ja, men vet inte vad du ska lägga ut runt. Ja, sågspån eller aska, jag vet. Eller... Du vet, de kan inte gå på det här. På grus? Ja. Men jag vill inte gärna ha grus. Bara där. Lite rand runt om. Ja. Det syns inte då, vet du. Nej, men jag klämmer sönder dem, så jag tar... Nej, då. Ja. Ta i fransmän och käkar upp dem. Ja. Förut, men ja, okej. Okay.